Ja, det har varit några händelserika dygn för dig. Ja, nej men absolut. Det har varit mycket som har hänt. Berätta lite då. Ja, jag blev ju nyligen klar för Norrköping då. Och precis innan jag skulle skriva på så fick jag samtalet om att jag skulle få komma hit. Och då blev man ju ännu gladare. Jag menar, ska precis skriva på där och sen få komma hit. Det är otroligt kul. Om vi börjar från början då. Vad var beslutet att flytta hem? Varför? Nej, men jag kände väl att situationen inte var precis som jag ville i Holland. Det funkade inte riktigt som jag ville och Norrköping är ju en väldigt bra klubb. Och när de ringde så ja, kändes det ganska självklart. Var det liksom magkänslan eller var det något särskilt som de erbjuder dig som känns extra att välja just dem? Ja, men det är väl klart att man gick upp på magkänslan, men sen så är det också så att de spelar en väldigt fin fotboll. Det är en fotboll som kommer att utveckla mig och som passar in i de kvaliteterna jag har. Och sen så är det en stor klubb i Sverige tycker jag också. Så det kändes som ett självklart val. Börjar man se ett mönster att det är fler som kommer hem? Alltså, tycker du att det känns som att allsvenskans status höjs? Nej, men absolut. Som du säger så är det ju många bra spelare som har kommit hem och ja, statusen höjs. Det höjs ju då automatiskt och jag tycker att kvaliteten är bättre än vad den var innan. Så det är absolut kul, det är det. Och att sticka så tidigt som du gjorde då utomlands, alltså, känner du att du har lärt av det att det har varit positivt eller hur känner du kring den tid som har varit? Nej, jag känner att alltså, jag ångrar ingenting. Jag menar, det är klart att det var tuffa tider, det var det ju, men man har ju lärt sig av det också. Man har blivit mer mentalt stark och ja, man tar med sig allting och ja, utvecklar det. Och känns det nu då som att saker och ting faller på plats lite? Kontraktet är klart, du får komma hit. Alltså blir det en positiv boost på början av året? Eller? Ja, nej, men absolut. Jag menar bara att jag skulle skriva på för i Norrköping gav ju mig en stor boost. Och sen att jag får komma hit också ger ju en ännu större boost. Och man vill ju bara komma igång och sätta igång direkt med säsongen. Och nu är du en dag mindre än de andra och resa i kroppen och sådär. Men det var inte bara en gång utan det var ganska många som man hörde ditt namn skrikas i positiv bemärkelse. Du fick väldigt mycket beröm där ute. Ja, nej, men det var skoj. Det var det faktiskt. Det var en defensiv övning då där jag skulle jobba hårt. Och det är väl någonting som jag är bra på så det var kul att man fick beröm på det. Dina förväntningar på det här, vad kan det leda till? Hur ser du på möjligheterna med landslaget? Nej, just nu är jag väl bara här för att ja, se och lära och sen visa upp min bästa sida. Jag menar, nu var det ju så att det var ett återbud som gjorde att jag kunde komma hit. Men jag ber inte om ursäkt för att komma hit för det. Utan jag vill ju visa min bästa sida och sen så får man se vad det leder till i framtiden. Och dina mål med året då? Vad är viktigast för dig? Nej, att bli en bättre fotbollsspelare och hjälpa Norrköping komma upp så högt i tabellen som möjligt. Du känner ingen stress? Du känner lugnet nu? Ja, absolut.